Välkomna till Minecraft video. Idag är jag här med min kompis Elin. Hej. Och vi ska starta en ny Minecraft serie som är ungefär som Let's Build, fast det är som en tävling. Ja. Vi kommer att tävla i olika grenar. Och detta var den första, det är hus. Vår andra rund kommer att vara hundhus. Och vår tredje kyrkor, fjärde häxtorn och femte vikingaskepp. Men om ni lämnar några bra kommentarer om vad ni skulle vilja se oss bygga, så kommer vi göra det, eller hur? Ja. Så jag ska börja med mitt hus. Detta är mitt, det är Elins. Så jag börjar här då. Mitt stod egentligen på pelare, men nu är det som en källare. Så man kommer in här. Jag har en spiraltrappa och balkong. Och om vi då går upp. Och nu blev det lite lagg. Men om vi går upp här. Här kan man ha typ även sovrum. Antar jag. Här nere har man ett grillfest. Det är källaren här. Och så har man lite uteplats här. Och jag har lite lampor i marken och så. Och jag har en häck också. Men det är inte det. Det är förlösta husen. Som är det som räknas. Så detta är då mitt hus. Och nu är det Elins tur och hon ska visa sitt hus som är precis mitt i mitt. Okej, detta är mitt hus då. Så har jag lite, kan ni redan se genom fönstret att jag har lite husdjur? Hon råkar locka till sig lite fladdermöss här. Okej. Jag tror det är ungefär 6 stycken. Ja, det är några danspåsar. Men ja, det här är mitt fina golv. Nöjer med mitt äpple. Och sen, här får ni se en ny sak 1.4 och det är just det fladdermöss. Okej. Så trappa upp här och sen hade jag tänkt att jag skulle ha någonting annat här, men just nu så gjorde jag inte det. Nej. Så här uppe kan man bara ha en stor plan yta. Fina fönster, jättestora fönster, överallt. Bara och visa utsidan igen, för du har lagt något till där som är med 1.4. Och detta gäller det taket. Om ni kollar då till exempel sitt här. Nu går de här under, det har de gjort innan. Så nu är det typ under där, ja. Som ser jättekul ut. Och hörnen här, ja. Jättefina, det är bästa uppdateringen. Det är jätteskönt nu, för innan var det jättesvårt med det här med hörnen. Att göra, man fick sätta ett block där eller helt enkelt. Eller halva blocken. Alltså det var liksom ja, eller skit i det. Och så har hon jättekul, för hon har lite som går upp här. Längs med, så det är inte helt platt, vilket jag hatar, helt platt tak. Så hon har gjort det jättekul. Och ja, det var väl Elin som syns det. Men det är så fina äppelgolv. Så fint det blev. Och ja, så kom ihåg nu, lämna en like och kommentera nu vad ni vill vi ska bygga. Vi behöver inte bygga det vi har sagt. Om ni lämnar något bra så kommer vi försöka bygga det. Så snälla, subscriba, gilla videon, kommentera. Och om ni verkligen gillar den här, lägg den bland era favoriter. Tack för att ni tittar och hej då!